Hej och varmt välkomna till partiledardebatten 2018. För ingen ska få komma hit eller alla ska få komma hit. De tar ut otroliga överräntor från oss. Fortsätter välfärdsveket mot Sveriges barn och äldre. Vi vill ju fortsätta jobba med Socialdemokraterna. Jag vet faktiskt inte riktigt var jag ska börja, för det här är tungt. 2014 så fick vi ta över ett underskott på 60 miljarder. Ja, varmt välkomna till säsongspremiären av Bara politik. Det låter inte som du har dragit ner så där väldigt mycket. Alltså skillnaden mellan dig och mig är att när jag ser att människor i vårt parti har extrema åsikter, då blir de uteslutna. I och med att de har lämnat efter sig budgetunderskott och höga... Nästan ingenting talar för att det skulle ske här. Argumenten mot lägre ingångslöner är att det är svårt att leva på en låg lön under lång tid. Det finns ingen garanti heller att man får ett annat...